Hur är det att jobba skift då? Är inte det tungt? För mig, nej, jag är nattmänniska. Så du jobbar hellre natt? Ja. Mitt i natten, när de flesta ligger och sover, är det full aktivitet hos Astratech i Göteborg. I lokaler med högsta krav på ren miljö packar Samhalls medarbetare medicinska produkter. Astratech har använt sig av Samhalls tjänster i över 15 år och ser stora fördelar med samarbetet. Så tar de ett helhetsansvar där vi säger att vi vill ha den här uppgiften utförd, och de tar arbetsledaransvar, de rekryterar och de fyller på när medarbetare går vidare i deras organisation. Så vi får ett helhetsgrepp, vi köper en färdig funktion. Och det tycker vi fungerar väldigt bra för oss. Till en början var de anställda på Astratech tveksamma till samarbetet med Samhall. Men nu har osäkerheten försvunnit. Det var väl lite motstånd i början, men det är borta nu. Helt och hållet. Samhall har bevisat att de kan. Och att de verkligen är kompetenta för uppgifter. De gör ett arbete som är ganska ensidigt och monotont. Och tar man ett vanligt bemanningsföretag så kommer deras medarbetare att tröttna på arbetsuppgiften. Det gör inte Samhall. De har en väldigt hög kvalitet länge på jobb som är monotona. Och det tycker vi är fantastiskt. Astu har problem med knäna. Och hon har tidigare jobbat som lagerarbetare. Men alla tunga lyft slet hårt på kroppen. Sedan ett halvår tillbaka är hon på Astratech. Att packa företagets dental- och sanitetsprodukter kan tyckas vara en långtråkig syssla. Men det är inte en beskrivning som Astu känner igen sig i. Hon föredrar nattpassen och har inte varit sjuk en enda dag sedan hon fick jobbet. När man trycker på jobbet och man vill jobba, man måste jobba. Alltså de är väldigt engagerade och vill att vi tillsammans gör ett bra jobb. Helt enkelt. De klagar aldrig och de trivs här. Ja, det märks. Ja. Trivs ni med dem? Ja, det gör vi. Hon är vårans kompis. Hon är anställd här. Och vi är anställda i Samhall. Men vi är samma grupp. Och vi är samma grupp. Ja. Och vi är samma kompisar. Absolut. Family, alltihopa. Nej, min man är bara